Jag blev retad väldigt mycket. Det handlade om min kropp och de sa att jag var tjock och att det dunsade när jag hoppade. Och att när vi satt och stretchade så sa de, ah, kommer du inte ner längre? Och ja, det där satt kvar och liksom spökade i mitt huvud väldigt länge. Men sen så som tur var så slutade jag på den här dansen och då blev det lite bättre. Men då kom det ju fler kommentarer så här på internet och när jag sjöng i tv första gången. Och då var det massa som skrev på YouTube och så här, du är äcklig och du ser ut som en gris och ditt fett fladdrar när du dansar. Och var helt sjuka saker. Och bara, du måste gå ner i vikt. Och i början var det jättesvårt att läsa det här. Men efter ett tag så då var det faktiskt, skrev de en artikel om det i Aftonbladet. Att så här, jag fick så mycket hat på internet. Så då skrev de det och då var det så många andra som skrev fina saker istället. Och som hörde av sig och bara, men åh, du ser ut som du gör för mig att må bättre. Så då bestämde jag mig för att jag ska inte ta åt mig av de elaka kommentarerna. Jag ska bara fokusera på de som är faktiskt snälla. För det är de som förtjänar det. Eller hur? Ska vi ta nästa prata? Ja.